andra föreläsningen efter också ett vår handledningspass. Jag tycker det verkar gå bra. Jag hoppas ni uppfattar det så också, men det är några som har lite små bekymmer, men inga stora bekymmer som vi har fått reda på i kursledningen i alla fall. Så bra kämpat då. Nu ska vi kämpa vidare här med den andra föreläsningen. Och framförallt får jag kämpa. Jag är fortfarande sjuk och har feber och nu börjar det kännas att man snart får börja gå på knäna här, men jag ska försöka i alla fall köra 2x45 minuter. Blir det något kortare så får ni stå ut med det. Men hur som helst, andra föreläsningen, och nu ska vi börja titta på lite av de här generellare, allmännare konstruktionerna som man använder sig av när man skriver program. För nu måste vi börja fundera lite mer egentligen än något annat än runt omkring data och datatyper som vi har pratat om hittills egentligen, och någon liten konsollogg här och där. Och det är kapitel 2 som den här föreläsningen omfattar. Hur ska vi bära oss åt för att styra en saker och ting i våra program egentligen? Och det finns en massa olika sådana konstruktioner för det här, och de ska vi ta och riva av under dagens föreläsning här. Och som kommer vi avsluta med lite med någon diskussion runt kring kommentarer också. Jag hoppas att jag kan få igång saker och ting så jag kan dema lite och skriva lite kod och göra massa fel här och sådana här grejer, så att ni ser liksom att även om man har kodat i 25 år så behöver man inte alltid göra rätt. Alltså man gör fel, man gör förskräcklig massa fel när man kodar. Va? Så, därför så föredrar jag att koda massa live under föreläsningar så att ni får se hantverket så att säga. Va? För det kan man inte läsa sig till. Det måste man sitta själv och göra. Men det är aldrig fel att göra fel. Det är bara ett steg på vägen mot rätt. Va? Egentligen. Men hur som helst, kapitel 2 i kurslitteraturen och de nyckelorden som vi ska diskutera och prata runt omkring här, det är just kontrollstrukturer som man brukar kalla sånt här på svenska då, eller control flow på engelska. Och då har man sekvenser, selektioner, iterationer också, inom parenteser står det rekursioner också. Jag bara kommer nämna uttrycket, kommer inte gå in på vad det är för någonting. Och så står det en massa olika typer av satser där. Men det är det här ungefär som föreläsningen kommer att omfatta. Okej. Kontrollstrukturer, och det här är alltså de grundläggande verktygen som man har när man programmerar. Och det här gäller ju inte bara JavaScript, det gäller all typ av programmering. Och då har vi någonting som kallas en sekvens då, en följd av satser som måste utföras efter varandra. Vi har någonting som heter selektion. Man gör ett val i sitt program på något sätt. Va? Vi har någonting som på fikonspråk kallas iteration, man upprepar saker och ting. Hur många är det här som har programmerat? Jag har ställt frågan tidigare. Och då sa jag också att alla ska sträcka upp sin hand, för ni har programmerat. Det här bara andra etiketter på det som ni har gjort sedan barnsben. Och ni låg kröp på knäna. Eller någon bar omkring på er. Alltså från det att ni föddes, med andra ord. Va? Sekvens, vad det är för någonting då? Jo, det är precis det som står här. Man gör en sak efter varandra. Ja, i en sekvens. Kan vi inte ta något barnexempel här, men vi kan ta någonting, alltså laga en maträtt, en potatisgratäng eller whatever. Ja, då har man ett gäng ingredienser och så ska man göra saker och ting, va, i en viss ordning. Och då gäller det att man gör de där grejerna i rätt ordning, va, och då är det ju bara att följa instruktionerna till receptet, va. Man gör det i en sekvens helt enkelt. Okej, det har ni alla gjort på det ena eller andra sättet, va. En selektion då, okej, här i Kalmar idag så lyser solen ute, så det var ett stort beslut att ta när ni tog er hit. Ska vi ta på solglasögonen eller inte? Ni gör ett val. Så selektionen har ni sysslat med också i ert liv, va? Och iterationer då, det är man upprepar någonting gång på gång på gång. Ja, man ska flytta 10 kubikmeter med makadam eller någonting sånt där, och sen har man ju bara sin spade och sin
skottkärra, då får man ju hålla på och springa fram och tillbaka som en tätting. Det gjorde jag förra året. Då var det 3 kubikmeter i sig. Men man fick göra det några gånger för att flytta den här högen från punkt A till punkt B. Jag var tvungen att upprepa det här gång på gång på gång ända tills jobbet var färdigt, va? Så jag menar, iterationer, det har ni sysslat med också i ett liv. Så jag menar, det här är inga konstigheter. Rekursioner ska vi inte ens gå in på hur man ska hitta för någon likhet med i verkliga världen, så att säga. Så det struntar vi. Då får man nog bli lite introvert. Eller något, jag vet inte. Men vi bara nämner att det är en konstruktion i alla fall, en byggsten när vi håller på att skapa våra program. Men vi ska hålla oss idag till sekvenser, selektioner och iterationer. Och en sekvens, det är ju ingenting annat än det som jag nämnde här nu då, att det är en följd av instruktioner. Så det är ju inget konstigare än så egentligen. Jag hade det här exemplet lite med potatisgratängerna, så då gäller det ju verkligen att man följer de här instruktionerna från punkt 1 till punkt 2 till punkt 3. För det är ju inte så jäkla smart att när vi ska tillaga den här potatisgratängen, till exempel i slutskedet där, att vi tar ut potatisgratängen ur ugnen först, sen sätter vi på ugnen och sen sätter vi in potatisgratängen. Det går ju inte, va? Det blir ju inte rätt ordning på prylarna. Hur sjutton kan jag ta ut potatisgratängen om den inte finns i ugnen till exempel? Vi måste göra saker och ting steg för steg i en korrekt sekvens då. Alltså vi måste börja i det här fallet med att sätta på ugnen lämpligtvis. Vänta på att den blir lagom varm och sen så in med potatisgratängen och så vänta en viss tid och sen så ut med den. Okej, det är en schysst sekvens för att göra det på. Och det samma gäller ju såklart i datorprogram också då, liksom att i den ordningen som vi skriver våra instruktioner, i den ordningen kommer de att utföras. Så instruktion 1 kommer att utföras innan instruktion 2, som utförs innan instruktion 3, som utförs innan instruktion 4. Liksom det är inte som så att den gör instruktion 4 och sen 1 och sen 2 och sen 3 och sen 1 igen och 4, utan den görs i den ordningen som man skriver dem. Det är inget konstigt än så alltså. Och det här kallas då en sekvens, och det är den enklaste kontrollstrukturen som finns då. Sen kan de här instruktion 1, 2, 3 och 4 i sin tur vara andra kontrollstrukturer som upprepningar, alltså iterationer eller val på något sätt, va? Men instruktionerna görs i tur och ordning hur som helst. Och försöker vi väl göra det här på något litet koppling till vår verklighet i livet här just för tillfället, nämligen i mitt fall här nu då i Visual Studio Code. Just det. Semikolon där ska det inte vara. Gammal hund. Just det, där ska det väl vara ett radbrytning. Vi kan göra så här då. Sådär. Fix all. Sådär, så lägger den till och gör allting åt mig på automatik. Då kräver det ju att här längst ner här nu då, där det står då JavaScript Standard Style, att inte den är gråmarkerad. Jag hade kontakt med en här på distans idag som körde Mac där den var gråmarkerad och jag kunde inte knäcka vad det där bord berodde på. Är det några andra som har råkat ut för det här problemet, diskutera lösningen gärna i Slack då, så att ni hjälper varandra med det där, för jag kunde inte hjälpa till att lösa problemet. Jaja, parentes. Just det, var ju det där med att det ska vara en tomrad efteråt också. Den övervakar mig. Okej, jag vill att den ska skriva ut MyNumbers värde efter att man har lagt till 2 till den. Kommer det att ske här nu då?
Vad är det för någonting som skrivs ut då? Jo, det kommer ju att skrivas ut det värdet som my number har när vi kommer till satsen som står på rad 5, va? Vi har inte det här i en korrekt sekvens om vi ska lösa det här problemet som vi har nu då, så att vi ska verkligen skriva ut då 40 plus 2. Så jag måste alltså skriva mina satser i rätt ordning, för annars så fungerar ju inte saker och ting, va? Så, nu står sakerna i korrekt ordning. Nu har vi rätt sekvens. Och det där gäller ju i synnerhet om vi gör så här då. Nu finns inte ens my number synligt här, eftersom jag har deklarerat den med lätt. Deklarerar den med var så blir det lite annorlunda, men vi struntar det tills vidare. Sak och ting är viktigt att man skriver dem på rätt ställe i koden, eftersom ja, koden exekveras ut efter en sekvens. Eller i en sekvens. Okej då, selektioner, det har vi ju när vi vill göra val i våra applikationer på det ena eller andra sättet. Och då finns det ett antal olika typer av val som vi kan åstadkomma och göra här. Det finns tre olika sätt brukar man prata om, alltså på, ska vi kalla det, på en allmän generell nivå här nu då. Man kan göra ett enkelt val, man kan göra tvåvägsval, man kan göra flervägsval. Och det enkla valet då, liksom, då är under förutsättning är om ett villkor är uppfyllt, så ja, då gör vi det. Det är soligt ute, vi tar på oss solglasögonen. Det är ju ett villkor, va? Om det är soligt så tar vi på solglasögonen och sen så händer det inte så mycket mer än så. Ska vi göra tvåvägsval? Okej då, då undersöker vi ett villkor uppfyllt. Ja, då gör vi det här, annars så gör vi så här istället. Om jag är sent till bussen, ta bilen, annars kan jag ta bussen. Typ. Och sen så har vi då flervägsvalen där man krokar ihop flera, egentligen hur många olika alternativ som möjligt här då. Liksom, om ett villkor uppfylls så gör vi alternativ. Annars om ett annat villkor uppfylls så gör vi alternativ 2. Annars om ett annat villkor i sin tur är uppfyllt så gör vi alternativ 3. Och annars så gör vi alternativ 4. Alternativ 4 syns inte på bilden här. När vi jobbar med enkla val, tvåvägsval och flervägsval, då kan vi alltid använda det som benämns if-satsen. Och ihop med else och else if. Beträffande flervägsvalen så kan man också jobba med en konstruktion som heter switch. Det är ingen egentlig skillnad alltså överhuvudtaget mellan en if, else if-sats och en switch-sats. Man använder dem i lite olika sammanhang. Switch-satsen är rätt så ovanligt enligt min erfarenhet att man använder det i den typen av applikationer som ni kommer att skriva under den här kursen i alla fall. För all del under kanske hela utbildningen också. Men det beror på lite vad det är för någon typ av applikationer som man skriver. Men man ska ha koll på det här såklart. Så om vi tittar lite närmare här på den enkla if-satsen. Det enkla valet. Så konstruktionen som man skriver det här med, då skriver man if, va? Man vill ju undersöka om någonting är uppfyllt ett villkor, va? If, om. Och sen inom parenteser så skriver man villkorsuttrycket då, va? Och sen så skriver man en klammerparentes och sen så kan man skriva den eller de satserna man vill ska utföras om det här villkorsuttrycket är sant. Som andra ord, om det här är det man skriver i villkorsuttrycket, om det på något sätt kan utvärderas till true, då kommer det som står i if-satsens kropp så att säga att göras. Om villkorsuttrycket är true så görs det som står
i if-satsens kropp. Alltså det som står emellan klammerparenteserna här då. Så om vi ska ta och kika lite på det här exemplet som finns där, så kanske vi kan fortsätta diskussionerna. Nu kan det ju vara bra om man kunde köra det här också. Då klickar jag väl på debug där och sen så är det ju ingen konfiguration. Då ska jag välja Node.js. Och då ska den köra den här filen som är aktiv där, så den där blir väl jättebra. Bra, och sen så kan vi ta och köra det där. Okej, allting fungerar. Skrivs det ut något? Nej, okej då, det ser ni att det inte skrivs ut något. Vi bryr oss inte om den här texten som alltid kommer ut när man kör koden på det viset som jag valde att göra nu. Vi bryr oss inte om den delen. Men det kommer ju inte ut någonting. Varför det då? Ja, vad har number för något värde? Ja. Number har värdet 42. Och är 42 lika med 0 då? Nej, det blir ju, då blir ju det här ut villkorsuttrycket. Som det här. Vi har här. Nu blir det ju false. Och eftersom det är false så gör man inte det som står då på rad 6 i det här fallet. Va? Utan den bara fortsätter exekveringen efter if-satsen. Nu finns det ju inga fler satser exekverade. Så ja, okej, programmet avslutas. Sätter du den till 0 då? Och sen så kör vi väl det här då. Man behöver ju inte klicka på den där. Man kan ju också gå in på debug här. Liksom välja start without debugging och sådär. Vi kör väl på den då. Inte något förvånande resultat hoppas jag här nu då, va? Alltså number har värdet 0. Vi jämför om 0 är lika med 0 och det kommer ut att talet är lika med 0. Med andra ord, villkorsuttrycket här nu då blir true. Och därför så kommer satserna som ingår i if-satsen här nu då att exekveras. I det här fallet är det bara en. Och den medför att vi skriver ut att talet är lika med 0. Det är för bra väder i Kalmar idag eftersom det blir så ljust här inne, så nu släcker vi väl ner allting då, så blir det lite bättre kontraster, så kan ni se vad som är på skärmen också. Ni som sitter här på campus i alla fall. Så. Ja. Grejen med vad är för någonting som gör att det antingen blir true eller false, det har att göra med den här jämförelseoperatorn som jag pratade om i tisdags. Det fanns ju mindre än och större än skilt ifrån om det är lika med, om det är större eller lika med och mindre eller lika med. Och i det här fallet så jobbar vi med lika med. Vad kommer ni ihåg ifrån tisdagen då? Vad skrivs ut? Ja, det var inte mycket det. Men det står ju noll där. Varför skrivs det inte ut en noll nu då? Ja. Förlåt? Ja. Mm. Det har att göra med att nollan står alltså inom apostrofer här. Och när vi har jobbat med tre likhetstecken här nu då, så gör ju den någonting utöver att kontrollera själva värdet i sig. Den kontrollerar typen innan. Och nu är alltså det här är en sträng som innehåller siffran
noll, medan det här är talet noll. Och det är ju inte alls samma sak, va? Och är man dum nog, höll jag på att säga, att inte lyssna på vad jag sa i tisdags, utan man jobbar med två stycken likhetstecken då, som inte är tillåtet enligt standarden då, i kursen. Så kommer de här värdena betraktas som lika. Och det vill man ju sällan att det ska göra på det viset. Så det är av den anledningen då som det är smart att alltid se till att skriva tre likhetstecken, va? För det är väl sällan som man betraktar att en sträng, en text, ska vara lika med tal. Eller? Mm. Nu fungerar det väl så som vi har tänkt oss att det ska göra det här, va? Vet jag inte om ni tror på när jag säger att saker och ting här beror ju på att det, i villkorsuttrycket måste antingen vara true eller false då. Men då kan vi skapa en ny variabel här som vi sätter till false. Jag kallar den flag. Ger den värdet false. Johan är snäll. Vad skrivs ut? Nu ska jag förvirra er jättemycket. Det är ju sant att inte Johan är snäll, så därför skrivs det inte ut någonting eftersom false är false, eller flag är false. Mm. Det skrivs inte ut någonting eftersom flagg har värdet false. Inget skrivs ut. Men om vi nu ändrar den här till true, men då är det inte det sant att Johan är snäll, utan det måste ju stå någonting annat där ju. Så. Mats är snäll. Ja, det är ju sant det där, va? Så därför, ja, jag tänkte väl det. Så kommer det ju ut Mats är snäll. Jag menar, så det här villkorsuttrycket, det måste alltså vara true eller false. Det funkar inte med någonting annat, va? Så oavsett vad man skriver här inom parenteserna efter if, så måste det på något sätt utvärderas till antingen true eller false. Och det är ju, så här är det sällan som man gör det, kan jag säga, så som jag har skrivit det här exemplet. Utan... Oj, det blev lite för bra. Så det är väl det vanligaste sättet, att man har ett villkorsuttryck som innehåller någon form av jämförelseoperator. Måste jag skriva de här klammerparenteserna då, kan man ju fråga sig. Eftersom koden är exekverad så tydligen behöver man inte göra det, va? Rätt så ofta kan man se sådana här hemska konstruktioner också, som jag tycker är hemska i alla fall. Det här är helt okej att skriva så här enligt kodstandarden, men gör alla det, skulle jag vilja säga. Det är bara jag som får göra det i mina lösningar. Till examinationsuppgifterna som inte ni aldrig kommer få se lösningarna på. Utan... Varför är det då inte smart att skriva saker och ting på det här viset då? Jo, man kan bli så lurad.
Så om talet är lika med noll så ska det komma ut talet är lika med noll, punkt, punkt, punkt. Och det är inte mycket. Okej? Okay? Talet är lika med noll och det är inte mycket. Japp, fungerar. Kanonbra. Och sen så har man ju inte gjort sina tester som man ska göra. För det är ju viktigt att man testar alla möjliga och omöjliga fall, va? Och det är inte mycket kommer ut nu. Så tydligen är det som så här att det, den bryr sig inte om liksom, om jag drar in koden i det här språket på det viset som jag gjort. Jag menar, intentionen med den som har skrivit den här koden det är ju att rad 6 och 7 de ska bara exekveras under förutsättning att villkorsuttrycket är true. För det här blir någonting som man skulle kunna kalla ett logiskt fel. Alltså koden går alldeles utmärkt att kompilera, det går jättebra att exekvera, men programmet beter sig inte på det viset som vi har tänkt oss att det ska göra. Och de här felen, de är jättesvåra att hitta. Så hur ska man lägga sig till? Då tycker jag då ska man anamma ett sätt att skriva sin kod som undviker sådana här fel. Ja, frågan gäller här om man kombinerar ihop saker och ting med else och sådana här grejer. Vi kommer till det. Men alltså, för att man ska göra på det sättet så som koden är tänkt att exekvera så är ju tanken här att vi ska omsluta det här klammerparenteser. För nu är det som så, om det här villkorsuttrycket nu då, number är lika med noll här nu då. Om det är true, då ska de här två satserna exekveras. Annars ska ingen sats, så att säga, då ska inte någon av satserna på rad 6 eller 7 exekveras, va? Så nu när vi kör den här så borde det inte komma ut någonting, va? Nu fungerar det som det ska. Så använd alltid klammerparenteser, oavsett om det är en sats som bara ska utföras. Eller om det är två eller flera än så. Då slipper ni ha jättemånga bekymmer. Det var några frågor och diskussioner runt one-liners och sådana här grejer. Det här är oerhört subjektivt, alltså det här gillar inte jag, kan jag säga. Ni kommer hitta jättemycket exempel på det där när ni hittar annan kod ni ska titta på som någon annan har skrivit. Alltså. Kodstandarden säger att det där är helt okej, men man ska vara medveten om de här olika farorna med att skriva sådana här saker. Det finns andra nackdelar med det här. Nu kommer jag inte riktigt ihåg hur pass bra debuggen här fungerar. För det blir svårt att debugga också när man skriver one-liners. Av det skälet det kan det också. Jag ska demonstrera debuggen här har jag tänkt mig här. Lite längre fram. Det är för lite kod här för att det ska bli intressant än så länge. Kodstandarden tillåter det där. Inte det här. Spaces 4, det ska jag inte ha. Indent using 2, så det blir mycket bättre. Skriva aldrig på det här viset, skulle jag påstå. Jag tror inte, är det därför ett rött streck undrar? Fix. Ja, då fixar den på det viset som jag vill att det ska fixas. Det var ju jättebra, men det ser ju ut som skrutt. Kontrollpunkt, så. Och då lägger den upp den så. Aha. Så där tycker jag det ser bäst ut. För det är mycket enklare att underhålla koden och lägga dit andra satser som ska exekveras. Om det nu som så att villkorsuttrycket är sant.
Det är lättare att underhålla, det blir inte så lätt att göra fel så att säga med det här. Det blir mer defensiv programmering om vi väljer att kalla det på det här viset, om man skriver koden så här. Men återigen, är det som så att kodstandarden skriver koden som ni skriver så är det okej då. Men man ska veta vad man håller på med. Nu har jag lagt 5 minuter på det här, så hoppas jag att ni är medvetna om det här i alla fall. Sen på vilket sätt ni skriver koden, som sagt, det är upp till kodstandarden att bestämma om det är okej eller inte. Tänkte vi skulle hinna igenom if-satsen innan pausen här, så if-else-satsen då var ju den här när vi har tvåvägsval, va? Och det där betyder helt enkelt, om villkorsuttrycket är sant, då ska satserna, eller satsen, utföras. Men om det inte är sant då, okej, då ska den göra det som följer på else här. De andra satserna då. Så är villkorsuttrycket falskt, då görs de satserna som står efter else. Och vi ska alltid jobba med klammerparenteser här också, va? Jag hoppas verkligen att jag skrivit de här rätt nu enligt den kodstandard vi använder. Men alltså, det är bara ett av de här två alternativen som kommer utföras. Antingen de här satserna eller de här satserna. Det kommer aldrig att kunna inträffa att både satserna 1 och satserna 2 kommer att exekveras. Utan något av de här. Beroende på villkorsuttrycket, om det blir true eller false. Okej då, vad är det för något som kommer att skrivas ut i det här exemplet då, om jag kör det? Alltså rent logiskt borde ni kunna lista ut vad det är som skrivs ut, va? Eller hur? Mm. Då tar vi den svåra frågan, varför? Ja, men fastän då måste man ha rätt så mycket kunskaper, och jag menar, jag har bara nämnt det här. Ni har inte kommit i kontakt med alla typer av operatorer, framförallt kanske inte restoperatorn som används här. För det var ju lite speciellt här på rad 5 i villkorsuttrycket där. Då står det ju number och så står det rest då 2. Och den där grejen var ju det att den tittar på om det resten som återstår efter en heltalsdivision, om jag uttrycker mig så. Så om vi tar 5 delat med 2 som jag ritar upp något exempel på, va, så blir ju det 2, va? Och 2 gånger 2 är 4 och 5 minus 4 det blir 1, det blir en kvar. Och sen hade jag något exempel med 19 rest 5, va? Och 3 gånger 5 det är 15 och 19 minus 15 det är 4, så då blir resten 4 då. Och i det här fallet när vi har 42 där, och vi tar det som står där egentligen, frågan alltså i villkorsuttrycket som vi ställer, är number här jämnt delbart med 2? Det är det som det står där. Eftersom har jag 42 där, eller om jag har ett annat jämnt tal, så kommer alltid resten att vara 0 när vi delar det med 2. För det går ju jämnt upp, va? Så talet är jämnt, det är det som kommer att skrivas ut. Medan om jag skriver hit ett udda tal, då kommer de att skriva ut att talet är udda. Men vi kör väl med 42 då, inledningsvis. Och drar jag ut markören och så sätter jag den här ut i kanten. Och så sätter jag en så kallad brytpunkt här. För nu är det som så, nu ska jag ta debugga koden här. Och det kan jag alltså göra när jag väl har
ställt in saker och ting så att jag har talat om det här att jag ska köra det här med Node och så vidare. Så att jag har en sån här Launch JSON. Och det kan man få fram då genom att klicka på den där knappen. Debug-konsolen där. Då kan man konfigurera det. Det gjorde jag alldeles här nyligen då, va? Då kan jag debugga den här. Och debugga saker och ting, det är någonting som är synnerligen intressant. När man sitter och utvecklar. Oavsett om man har suttit och utvecklat i sen i onsdags. Typ. Eller om man har suttit och hållit på 25, 30, 40 år så vill man debugga. Och i synnerhet faktiskt när man lär sig programmera. För en grej som är väldigt viktigt är att man förstår de här konstruktionerna som man skriver. Vilken sats är det som kommer att exekveras? Har jag skrivit koden verkligen på det viset så att den fungerar på det sättet som jag vill att den ska göra? I det här fallet så vet jag ju liksom en number, det är ju ett jämnt tal, va? Det har ju värdet 42. Så den borde alltså ta och skriva ut eller exekvera den satsen så att talet är jämnt skrivs ut. Va? Och då kan det vara bra om jag kan se verkligen att det fungerar på det här viset. Så sätter jag en brytpunkt där, sen går jag in på debug-menyn här och sen står jag och vill start debugging. Och det som händer här nu är att den kickar igång här nu och sen så kan jag liksom bestämma att den här ska exekveras rad för rad för rad och så ser jag exakt vilka rader det är som exekveras dessutom. Jag kan dessutom hålla koll på de olika variablerna som finns. Jag kan titta på massa andra grejer som vi struntar i för tillfället. Number här, den är ju inte definierad här, för den står här så här beredd på rad 3 att exekvera den. Det är den här lilla gula symbolen som ni ser till vänster om källkoden här nu då. Indikerar att det är sats 3 som står på tur att exekveras, men den har inte exekverats än. Och då kan jag väl exekvera den där då. Nu har den exekverats och så ser ni ju här nu då under lokala variablerna att number minsann har blivit tilldelat värdet 42 av den senaste satsen som exekverades. Så här kan jag verkligen ha full koll på vad det är för någonting som sker i era applikationer. Då slipper ni sitta och skriva massa kod och chansa på att det här funkar och sen, nej det funkar inte. Okej, då får jag väl skriva lite till då. Eller hur man nu bär sig åt, va? Utan fastän, här kan ni verkligen se vad det är för någonting som händer och sker. Och händer och sker inte det som ni förväntar er, ja, då har ni inte skrivit koden på det viset så som JavaScript vill att den ska skrivas för att det ska hända det som ni vill ska hända. Så här får ni koll på exekveringen och då får man en större förståelse. Och i synnerhet när vi skriver lite större program där man hoppar emellan olika filer. Och här är det ju inte många rader kod egentligen, va? Kom igen, har vi en applikation som innehåller 2-3 tusen rader kod. Hur fungerar den egentligen i vissa avseenden? Okej, debuggen kan vara till stor hjälp för att få en förståelse för det. Vad är det för någonting som händer där? Jo, det villkorsuttrycket, det blev ju sant, va? Och därför så kommer den att eka ut talet igen, vilket vi kan se där nere också, att det verkligen funkar på det viset. Och som ni konstaterar här nu så exekveras ju inte satsen som fanns i else-blocket, va? Det som jag säger ibland block här nu då, eller kropp, det är alltså det där är ett block, det står emellan två klammerparenteser. Det är det som jag benämner block. Så i princip kan vi säga då att just det här kodavsnittet här, när det innehåller två block som vi är tydliga för oss. Det som jag har markerat och ett annat block här. Men debuggen, den är viktig, så den tycker jag verkligen att ni ska titta på. Och se så att ni kan få igång den där och se på hur saker och ting verkligen fungerar i koden som ni har skrivit. Här är ett litet löjligt exempel kanske att ta upp det här, men jag vill inte ha ett allt för stort och komplext exempel när jag introducerar det. Sen kan man ju då stoppa körningen av applikationen. Vi kan ta och köra igång den där på nytt igen. Start debugging, eller kan vi trycka på F5 när jag kör i Windows-miljön. Jag undrar om det inte är på Linux också. Medan när ni kör på Macen så är det väl Command 5 eller någonting sånt där istället. Men det står ju vad det är för någonting som är kortkommandot för. När jag kör här nu under föreläsningen och för all del även när jag sitter på kontoret och använder jag tangentbordskombinationer så mycket som jag kan.
Vill inte släppa tryggheten med tangentbordet, va? Hålla i sig. Men vi kan läsa med oss i alla fall hur som helst. Köra gånger, det baggar saker och ting på nytt. Och är det som så att vi har satt en brytpunkt och så, jag vill se, fortsätta här och köra, då är det liksom bara att klicka på den här continue. Då kör den all kod som är kvar att köra i applikationen. Hade jag inte med allting som jag hade tänkt och vi skulle hinna med innan pausen här eftersom jag var några minuter sen. Efter pausen, vi kör igång igen om 10 minuter vid kvart över. Då ska vi fortsätta med den här när vi har flervärldsval. Och då blir det kanske än mer intressant att titta på det här med hjälp av debuggen. Så väl mött om 10 minuter. Okej, vi ska fortsätta med if-else-if-satser, men det kan ju vara värt att ta upp någonting som Johan och jag diskuterade innan här faktiskt. Som jag har glömt bort att jag skulle prata lite om faktiskt. Okej, hur långt ska man ha hunnit första veckan? Det finns en del av er som blir stressade av att när ni ser liksom i slackflödet att det finns de som är på övningsuppgiften 50-11 alla redan då. Vad fan, jag har inte kommit igång än, så det finns de som ställer frågor runt kring knivskarp HTML typ. Nu vet jag inte om det har gjorts det, men vi säger det i alla fall. Ska man liksom, fan, jag hänger ju inte med här, alltså, alla är ju så jävla duktiga. Det är 170 som läser den här kursen, jag vet inte hur många av de här 170 har vi er då som har hunnit fram till till exempel knivskarp HTML. Typ 1 eller 0. Första veckan här. Hello World är ju kanonbra för man har gjort. Det betyder helt enkelt att då har ni gjort en rätt så stor grej som gör att ni bör kunna komma framåt med de andra övningsuppgifterna. Och jag har fått verifierat liksom att kursledningen har fått den informationen som vi behöver för att vi ska kunna generera upp saker och ting på GitHub, och ni har liksom lyckats konfigurera er utvecklingsmiljö och såna här saker. Så hello world tycker jag, det kan ni vara rätt så nöjda med om ni är färdiga med den 23:59 på söndag. Sen gör det ju ingenting att man har gjort kanske enkel addition också dessutom. För då vet man hur man ska bära sig åt med de nästföljande övningsuppgifterna, va? Och det finns ju en guide som är just skriven för enkel addition också. Men sen är det bara att ramla på med resten, va? Men enkel addition, kommer man dit så är det jättebra och det räcker gott och väl med Hello World. Okej? Okay? Och sen så kan jag väl säga att det kommer en fråga här på Slack då. Vilka övningsuppgifter ska man göra för att få ligga i fas med föreläsningarna? Ja, egentligen så kanske det är tvärtom. Nämligen att jag kanske är tvungen att hålla vissa föreläsningar för att man ska kunna jobba praktiskt med övningsuppgifterna. Däremot så tycker jag inte att det gör någonting att man läser teorin inför föreläsningar, som i det här fallet då dagens föreläsning. Att man har ögnat igenom. Jag pratar inte om djupläsning här, för djupläsning för mig, det är när man har läst igenom texten 5-11 gånger, har 3-4 olika färger på sin markeringspenna och markera. Det är som att det fattar det första föreläsningen med gult och sen den sista genomläsningen, då har man liksom typ någon lila eller någon annan anskrämlig färg, resten av grejerna, va, som man inte har förstått, och förhoppningsvis är inte allting lila när man är färdig då. Med andra ord, 50 föreläsningar eller genomläsningar har man inte lärt sig ett skit. Det är ju ingen höjdare. Jag menar, så skumma igenom det här så att man får någon uppfattning om vad det här är för någonting som jag står och pratar om idag i alla fall. Va? För då får ni så väldigt mycket mer ut av själva föreläsningen i sig. Jag tror att det är
att ni begär för mycket av er själva, om det är nu som så att jaha, nu ska man prata om de här sakerna och då måste göra de här pang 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 övningsuppgifterna, för annars är det ingen mening med att jag följer föreläsningen. Så funkar det inte. Det är inte meningen att det ska funka så i alla fall. Är man oerhört ambitiös och kan sådana här saker sedan tidigare egentligen, men kanske inte just med JavaScript, då kanske det är lämpligt att jobba på det viset, men inte för den stora massan i kursen, det tror jag inte. Nöjer med att läsa igenom kurslitteraturen och kanske kika på de externa resurserna i den månaden de förekommer. Gå på föreläsningen, lyssna, fundera och läs igenom det där en gång till, och då kommer ni läsa igenom texten igen med helt andra ögon, tror jag. Därefter kan du börja jobba med övningsuppgifter. Okej? Men hur långt ni ska ni ha hunnit nu då? På söndag 23:59. Hello world. Nu kan ni vara nöjda med om ni kommit dit, tycker jag. Sen att ni får lägga en 80 timmars vecka nästa vecka för att hinna ifatt. Nej, bara skoja. Ja. Eventuellt så sitter någon utanför här som vill in då kanske. Nej, men allvarligt då. Hello world, det blir jättebra för när jag har gjort så långt, va. Och sen får man beta av de här grejerna. Allt eftersom vad man tycker är lämpligt och vad man orkar med. 20 timmar ska ni lägga i veckan. Ni har ju en kurs till som ni läser parallellt som ni också ska lägga 20 timmar på. Hur många är det som jobbar här? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okej, ni kommer inte att klara av det här. Nej, du ska inte säga. Alltså rent allmänt generellt är det så här. Alltså det är 40 timmars arbete i veckan det här. Och jag klarar inte av att läsa en kurs parallellt medan när jag jobbar. Så mycket kan jag säga. Det går inte. Det liksom, då måste jag liksom få nedsatt tjänst i så fall för att jag ska klara av att läsa en kurs när jag jobbar 40 timmar i veckan. Men det är jag det. Jag menar, jag betraktar mig inte som speciellt smart, men det kanske ni är, så grattis då. Att ni kan jobba heltid och plugga heltid också. Det är 80 timmars vecka och sen så hinner man ju i alla fall inte med det här på 40 timmars studier. Så då ytterligare 20 timmar, okej, 100 timmars vecka har ni nu framför er nu 40 veckor fram till sommaren. Grattis! Nog om det. Det var lite allvarligt här, även om jag raljerade lite. If, else, if, else-satsen. Okej då. Vi pratade lite här om en enkla val och sen tvåvägsval och sen flervägsval är vi framme vid nu då. Och fortfarande är det som så att vi kan använda oss av en if-sats. Och vill vi kroka ihop flera sådana här if-satser med varandra då, så kan vi jobba med if, else if, else if, else if, else if. Och sen så, om vi nu önskar, så kan vi dessutom avsluta med en else då. Det behöver vi inte göra. Bara för att vi skriver en if-sats så behöver inte den avslutas med en else. Jag menar, tittar vi här på if-satsen så ser ni ju här, vad tusan. Det går jättebra att skriva en if-sats utan else, va? Och det går jättebra att skriva en if-sats med en else-sats, då får vi ett tvåvägsval. Och har vi flervägsval, då skriver vi if, else, if, else, if, else, if, så många som vi nu tycker är lämpligt. Och sen kan vi, om så önskar, avsluta med en else-sats så som det här exemplet gör, va? Men vi behöver inte avsluta ett flervägsval med en else-sats. Nu är den micken på igen, va? Då ska vi väl se här vad som kan vara intressant här nu då. Här kan det vara jätteintressant att köra med debuggen igen nu då. Nu börjar det bli
komplex kod. Vilka satser är det som kommer exekveras här egentligen? Okej, vi ska ta och deklarera en variabel och tilldela den värdet 42. Och sen då? Ja, är den här nu då mindre än 0 number? Ja, number är ju 42, så det, den borde ju inte skriva ut att talet är mindre än 0, va? Eller hur? Ja, för då går den vidare till nästa jämförelse, else if-sats. Och så har vi villkorsut. Är den mindre än 50 då? Ja, nu behöver vi inte undersöka om den är större än 0, eftersom det har vi redan gjort, ja, eller hur? Mm. Så därför räcker med att vi undersöker om den är mindre än 50, för vi vet att den är större än 0, för har, eller har större än 0. För hade den varit mindre än 0, då hade, den ju, hade vi fastnat här uppe på raden 6. Va? Så därför borde den hoppa in här, för 42 är ju mindre än 50. Och sen så lämnar vi den här if-satsen. Va? Och så har det kommit ut att talet är större än 0, men mindre än 50. Rätt. Debuggen är väldigt bra. Där kan ni alltså se exakt hur koden exekveras. Och det där lär ni er av. Därför alltså vänjer ni er att sitta och koda och exekvera och köra det här med hjälp av debuggen. Då kommer ni mycket, mycket fortare fram till hur fungerar applikationerna egentligen. Hur exekveras koden? Då kommer ni fortare att lära er att skriva koden rätt, så att säga. Så det fungerar jättebra när det är ett tal som är mellan 0 och 50 då, men okej då, fungerar bra om vi kör ett tal som är mindre än 3 då. Ja, det kan väl vara värt att prova det också då. För då gäller det ju att det här fungerar som vi vill att det ska funka, och det gör det ju, va? Jag menar, är den mindre än 0 så kommer den ut och kommer den att skriva ut att okej, talet är mindre än 0, men ingenting annat. Det som jag håller på med nu, det är manuell testning, kan vi säga. Va? Övningsuppgifterna, där har ni ju liksom enhetstester som jag har skrivit redan åt er, som ni ska bara köra med NPM-test. Så får ni ett kvitto på att koden jag skrivit fungerar i alla fall in i testerna. 84, det är väl ett tal som är större än 50. Så nu borde den göra tre jämförelser innan den skriver ut någonting. Den första om du undersöker om den är mindre än 0, den nästa är att den undersöker om den är mindre än 50. Och är den inte mindre än 0, eller så den är inte mindre än 50, då måste den vara större än 50. Eller lika med 50 också för den delen. Så därför så kommer ju det att skrivas ut, va? Sekvenser, och sen så har vi nu då selektioner som handlar om att göra val. Och gör vi val så kan vi då jobba med en if-sats på det ena eller andra sättet. Vi har envägsval, tvåvägsval eller flervägsval. Och det här som vi tittar på nu då, det är det som man benämnar då flervägsval. Och det är som sagt alltid frivilligt, om det nu är som så att man inte vill ha den här funktionen, att vi behöver inte alltid avsluta med en else-sats. Okej, men då får jag inte den här funktionen att den skriver ut att talet är större eller lika med 50 i det här fallet. Va? Men det här är helt okej. Nu skriver den inte ut någonting. Eftersom talet är större än... Det är inte mindre än 50, men skriver vi dit något som är mindre än 50. Så kommer den ut och talar om det, att den är mindre, att den är 0 eller mindre än 50. Och switch-satsen här då, den bara nämner jag så här förbegående, men i det här fallet kan man då säga då att okej, vi skapar en variabel, number får den väl heta, korkat namn, tilldelas 4, och så kommer den här nu då att ramla in på case 4 här, okej då, och sen så ramlar den ner och sen exekverar den för litet och break, och då bryter den loopen. Det kanske finns några tillfällen där det kan vara intressant för att använda switch-satsen. Om det är en fråga och svar på samma med examinationerna, men det är så jävla nördigt att säga, så det säger jag inte.
Men jag vet inte ens om det finns någon övningsuppgift som kräver att ni använder den där konstruktionen. Men grejen är den här att man kan lösa saker och ting på så fantastiskt många olika sätt, va? Man behöver ju inte alltid skruva i en skruv med en skruvmejsel. Man kan ta en amerikansk skruvmejsel, det vill säga en hammare, och göra det också, va? Det kanske inte blir lika bra, alltså, men det kanske fungerar i slutändan, eller hur? Och det är precis samma sak här också. Vissa situationer så passar det jättebra att använda en if-sats, andra situationer så passar det jättebra att använda en switch-sats. Och jag skulle kunna ha en diskussion här under en halvtimme om vilken situation som passar de olika bra. Men ni kan ju fastän inte ens skriva en if-sats, så varför ha diskussionen? Vi får ta den längre fram i utbildningen i så fall, okej? Men ni ska känna till hur som helst att det ska finna att man kan göra saker och ting på lite olika sätt när man gör val i sina program. Och det är ju inte slut med switch-satsen. Jag kommer ihåg bilderna rätt här i huvudet, det var ju fantastiskt. Villkorsoperatorn kan man ju också använda, för det är ett annat sätt att uttrycka ett val i en applikation. Och den här, själv så är jag rätt så förtjust i att använda den här. Här kan jag skriva one-liners, ni som på distans diskuterar lite det här. För det handlar om att skriva ett uttryck på väldigt, bara på en rad egentligen. Ibland passar det jättebra, andra tillfällen passar det alldeles utmärkt dåligt. Ni, merparten av er, kommer inte använda den här någon gång, skulle jag vilja säga, under de närmaste 9 veckorna. Varför tar jag upp den här under föreläsningen då och pekar på den? Jo, bara för att den koden som ni kommer att jobba med och skriva, och den koden som ni läser kanske och jag visar under föreläsningen, kommer inte använda den här. Men det finns ju så fantastiskt mycket mer kod att läsa, va? När ni googlar och hittar kodexempel och sådana grejer, då ska ni liksom inte fly ifrån sidan ni är på om ni springer på den här villkorsoperatorn, för det är ingenting annat än en if-sats som man uttrycker på ett lite annorlunda sätt. Så de här två kodavsnitten som jag inte överhuvudtaget ska kommentera annat än på det viset är att de gör exakt samma sak, bara att de är formulerade på lite olika sätt. Med hjälp av olika konstruktioner som finns i språket JavaScript. Där den övre använder sig av en if-sats med tvåvägsval. Med den undre då som gör exakt samma sak, så slutresultatet blir exakt detsamma. Med hjälp av villkorsoperatorn. Och villkorsoperatorn då, den är alltså ett frågetecken då, och sen så ett kolon. Så bli inte rädda om ni nu ser något sånt här då som vi har här då. Där det står output plus är lika med number och bla bla bla. Utan det är ingenting annat än en if-sats. Så det är bra att känna till den här konstruktionen i alla fall. Förvånansvärt ofta så ser man att den används, kanske man kan säga då. Okej då, sekvenser har vi pratat lite om här nu, selektioner har vi pratat om här nu. Och sen så ska jag upprepa mig då, jag ska upprepa mig, för vi ska prata om iterationer som handlar om upprepning. Och precis som när det gäller selektioner så finns det lite olika typer av upprepningar. Och det handlar om egentligen när det är som så att man bestämmer sig för att undersöka om man ska fortsätta att upprepa en sak. Då brukar man prata om förtestad upprepning, och då använder man en sats som heter while-satsen för att åstadkomma detta. Så länge som ett villkor är uppfyllt så utför man en eller flera instruktioner. Då testar man först, och så länge som villkoret är uppfyllt då gör jag instruktionerna, va? Sen har man liksom benämnts då eftertestad upprepning, och då använder man en konstruktion som heter do while-satsen. Och då repeterar man ett antal instruktioner, en eller flera då, så länge som ett villkor är uppfyllt. Och det är skillnaden mellan förtestad och eftertestad här nu då, det innebär ju att helt enkelt att den förtestade kan gå 0 gånger, 1 gång eller flera gånger än så. Men den behöver inte utföras en enda gång. Och den eftertestade, den kommer alltid att utföras minst 1 gång och sen eventuellt flera gånger. Men minst 1 gång, det är det som är skillnaden på de här två. Och ibland när man vet man hur många gånger en sak ska utföras,
Alltså man har en bestämd upprepning. Man vet att en sak ska utföras 10 gånger. 5308 gånger. Eller hur många gånger det nu än är. Man vet innan man går in i den här upprepningen att den här ska göras ett visst antal gånger. Och då jobbar man med någonting som heter forsatsen istället då. Och den kan då köras en eller flera gånger. En forsats kan alltid ersättas med en while-sats. Och en while-sats kan alltid ersättas med en forsats. Skillnaden mellan de här två är att forsatsen, den använder vi när vi vet hur många gånger vi ska göra en loop. While-satsen den använder vi när vi inte i förhand vet hur många gånger vi ska göra en sak. Iterationer. Och då börjar vi väl med while-satsen. Ser väldigt likt ut if-satsen. Det står bara while istället för if, va? Vi har while och sen så har vi ett villkorsuttryck inom parenteser. Sen har vi de här två klammerparenteserna som definierar då blocket eller kroppen som tillhör while-satsen då. Och det är det som står mellan klammerparenteserna och det som kommer upprepas då så länge som villkorsuttrycket är sant. Det där är ju inte sant. Kan jag bara säga med en gång. Output 630 borde vara helt omöjligt. Jag undrar vad som är det korrekta svaret egentligen. Det får vi väl köra den här koden då. Okej, vad är det för någonting som händer och sker här? Och vi deklarerar en variabel, vi kallar den sum, vi tilldelar den värdet 0. Och så länge som sum då, sums värde är mindre än 500 så ska vi utföra det som står i while-satsen här då. Det vill säga, vi ska uppdatera sums värde på något skumt sätt här. Sam plus är lika med sam plus 42. Varför jag nu har skrivit det på det viset? Ja, men då kanske det blir rätt det här då. Men jag undrar hur många gånger som loopen behöver gå då. Hur många iterationer som jag behöver göra för att vi ska komma till att sam ska vara större än 500 då. Okej. Vi deklarerar sam och så ger vi den värdet 0 och till vänster så ser ni det här nu då att det har minsann blivit 0 där. Vi har blivit en förändring, det blir lite en markering där på värdet 0. Och 0 är ju mindre än 500 så det är ju sant så därför ramlar vi in här. Så det här står det då att 0 plus 42 ska tilldelas det gamla värdet som sam hade och det var ju 0 så det här borde bli 42 eller hur? Mm. Nu är ju sam 42. 42 är fortfarande mindre än 500, va? Så då tar vi väl det gamla värdet som sam har. 42 plus 42 som blir 84, va? Och det ska vi ta och lagra i sam. Och 42 plus 84, det blir 126. Så det stämmer det här, va? Mm. Vi snurrar vidare här. Men hur många gånger ska det här gå då? Ja, det är det som jag inte kunde bestämma i förhand utan det är därför som vi använder en while-loop här. Och den här får helt enkelt snurra på ända tills vi har ett värde som är större än 500. Eller större än lika med 500 som inte längre är mindre än 500 kan vi uttrycka mig istället. Och då blir det tydligen 630 i det här fallet. Så här var ett exempel på när det är lämpligt då att använda en while-loop. Och framförallt det här, det är bara under förutsättning att sam är mindre än 500 som vi ska öka dess värde. Därför är det bra att använda while. Jag hade inte kunnat använda en for jag hade inte kunnat i förväg lista ut med den här komplexa summeringen här nu då. Att jag skulle göra det här fem gånger, eller möjligtvis var fyra, jag kommer inte ihåg.
faktiskt hur många iterationer vi körde. Rename symbol counter, tar vi på den. Det är har man deklarerat en variabel så det är jättelätt att ändra namn på den. Då kan man bara markera variabeln, högerklicka och sen välja rename symbol då. Och kan kalla den precis vad som helst. I till exempel. Då byter den på alla de ställena på automatik. Nu vill jag att den ska heta counter. En fråga var det på gång där? Ja, det var 613 bara det. Förlåt? Ja. Ja, det här exemplet ska jag ändra på till nästa år alltså. För det är inte det här som är intressant just i den här uppgiften. Då måste man fatta det där aritmetiska uttrycket som jag har skrivit där. Varför jag nu skrev det. Jag tyckte det var antagligen jättebra när jag skrev det där exemplet, men det var dåligt. Ja, kanske ska lägga ifrån mig den där också. Så första gången som vi kör den här loopen då. Då har vi ju värdet 0 här va. Och sen så har vi ju att 0 plus 42. Det är den första iterationen va, som vi får. Och det där kommer ju medföra att counter får värdet 42 va. Så kör vi en iteration till. Då står det ju 42 plus 42. Och då blir ju counter tilldelat värdet 84 va. Och sen så står det ju 84 plus 42 och då kommer counter få värdet 126 och så fortsätter det ju så hela tiden och lägger på ända tills vi kommer upp till vad var det, 630 eller vad 17 det nu var som vi slutade på. Ja, men det har att göra med att du ser summan här. För den tar den gamla summan plus är lika med. Så det, är inte, det står alltså inte så här. Och det innebär ju att vi kommer ha två stora tal som summeras i slutändan här. Och då kommer den snabbt att sticka över 500. Nu står det plus är lika med det. Du while-satsen, okej, okay, ungefär som while-satsen fungerar. Alltså man använder den när man vill upprepa någonting och sen använder man den då till skillnad mot while-satsen när vi vill att en sak alltid ska utföras. Minst en gång eller flera. Och använder man sig av den här konstruktionen. While-satsen, do while-satsen och sen så har vi for-satsen och for-satsen kunde vi ersätta med while-satsen. Men for-satsen använder vi alltid när vi vet exakt hur många gånger som vi ska utföra någonting. Nu har inte jag kört, eller har jag det? Jag vet inte hur pass slug den här debuggen är, vi ska se här. Ja, den är slug, bra. Då behöver jag inte demonstrera här när jag skriver lite C-sharp-kod. Den här är lite lurig. Är det för litet eller? Är det bättre så? Ja, det blir för mycket.
Den är lite lurig den här, om man jämför med Wilde-satsen egentligen kanske. Hur den här egentligen fungerar. Traditionellt brukar man, alltså när man pratar iterationer, börja med den här konstruktionen. Jag gör inte det, jag börjar med Wilde-satsen för den är intuitivt mycket lättare att förstå. Sen när man väl har förstått for-loopen, hur den fungerar, hur den exekveras då. Då är den lättare tycker jag, för här kan jag läsa på en enda rad allt det jag behöver veta om den här loopen. Här kan jag läsa, okej, vi börjar på noll, vi ska hålla på med det här ända tills vi har gjort det här 10 gånger och vi ska öka varje gång som jag gör loopen ett värde med ett. Det är det som jag kan läsa på den raden som jag markerar där. Tittar jag på, skulle jag skriva motsvarande konstruktion här nu då med hjälp av en while-loop, då skulle jag vara tvungen att dela upp det här på 3 rader. Som är lite skilda åt också. Då blir det svårare att läsa det där. Så det här blir mycket enklare att läsa. Men den här använder man ju alltså då när man vet exakt, när man vet att någonting ska utföras då just 10 gånger som jag har bestämt i det här exemplet. Och hur exekveras den här nu då? Okej, i det här fallet nu det enda som jag vill göra, jag vill ha en sträng som jag lägger till siffrorna 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 9 till. Med ett mellanslag emellan. Det är som den här lilla kodsnutten gör. Men hur funkar det egentligen då när jag använder for-loopen? Det kan man ju fundera på. Men vi ska börja med att initiera i alla fall en variabel till en tom sträng. Det är 2 stycken apostrofer. Sagt och gjort. Har vi vill titta på de lokala här då. Så ser vi där. Output har blivit tilldelad en tom sträng. Sen då så ska vi ramla in i for-loopen här och det första som sker är att vi egentligen tar och skapar en kontrollvariabel i här nu då och så sätter vi den till värdet 0. Och när det är väl gjort då ska den undersöka och kontrollera här nu om i verkligen är mindre än 10. Och är den mindre än 10, för det är det här som är själva villkorsuttrycket här då, om vi jämför med while och the while-satsen, för alla if-satsen också. Så det som står här emellan då, det som står mitt i, det är det som är själva villkorsuttrycket. Och är det villkorsuttrycket sant då? Då gör vi det som står i for-loopens kropp. Det vill säga i det här fallet lägger jag till i:s värde och ett efterföljande mellanslag. Så när vi exekverar den här satsen så borde det mycket stå då 0 och sen ett mellanslag va? För i:s värde var ju 0. Och därefter så tar man och räknar upp i:s värde med 1, det som i++ står för. Det räknar upp värdet med 1. Så i:s värde går från 0 till 1. Och när vi väl har räknat upp i:s värde här då, så nu blev det ju i:s värde 1. Då kontrollerar man, okej, är i fortfarande mindre än 10? Ja, det är den. Okej, då bygger vi väl vidare här på och sen så snurrar den vidare så här. Räknar upp i, undersök om i är mindre än 10, gör det som står i for-loopens kropp så länge som villkorsuttrycket är sant, true. Och så här håller den ju på då, ända tills att i:s värde kommer till 9. Och då har vi ju en sträng här nere i output som innehåller 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och i har värdet 9 och 9 mindre än 10 så okej, vi ska fortfarande utföra det som står i for-loopens kropp här så vi lägger på 9 där och sen därefter ska vi räkna upp ett i igen så att i blir 10. Är 10 mindre än 10? Nej, då lämnar vi for-loopen och sen så skriver vi ut värdet som variabeln output har. Så som den här fungerar då med andra ord, så när vi ska exekvera någonting i en for-loop så ska vi göra ett bestämt antal gånger. Och vad är det för någonting som bestämmer det här då? Jo, det är det som jag ibland brukar benämna kontrollvariablen här. Det vill säga den kontrollerar hur många gånger som iterationen ska gå, hur många gånger vi ska upprepa en sak. Så let i då tilldelas 0. Okej, vi ska börja på 0 och vi ska hålla på fram till 10. Och då går det från 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 va? 10 gånger kommer den här saken att utföras. Jag hade också kunnat börja med 1 här.
och skrivit mindre eller lika med 10. För det har också inneburit att den här loopen hade gått 10 gånger. Men så där skriver bara Pascal-programmerare. Det är ingen av er som vet vad programspråket Pascal är. Så det skiter vi i. Utan vi vänjer oss vid att när vi ska räkna 10 gånger, då börjar vi på 0 och så håller vi på fram till och med 9. Eller fram till 10 om vi nu uttrycker oss på det sättet. Det har lite att göra med när vi kommer fram till något som heter array, nämligen, för man kör med något som heter nollbaserat index. Och ofta vill man loopa igenom en array. Och den första elementet i en array har alltid indexet 0, så det är därför som jag kör de här exemplen där vi börjar på 0. För att ni ska vänja vid att alltid börja räkna från 0. Förlåt? Varför du skriver plus lika efteråt? Ja, okej. Jag är så jävla förkyld så jag hör skitdåligt. Varför står det plus lika med det här då? Ja, det är en sammansatt tilldelningsoperator. Aj då, jäkla. Int, det var ett annat programspråk det. Let i är lika med 0. Så. I är lika med i plus 1. Okej. Öka värdet på i. My number. Får vi väl ta istället. Ökar vi värdet på my number med 1, va? Mm. Ett annat sätt som jag kan skriva det där och öka en variabels värde med 1 eller med vilket värde som helst. My number plus är lika med 1. Då ökar jag värdet också med my number på 1, bara ett kortare sätt att skriva det. Programmerare är slöa av naturen, så därför hittar de på någon som sitter och bestämmer de här prylarna. Massa korta sätt att uttrycka saker och ting på. Det gäller i synnerhet i sådana här C-härledda språk, för vi kan, alltså historiskt sett så kan man betrakta JavaScript som ett C-härlett språk. Där innehåller det massa sådana här korta sätt att skriva saker och ting. Så, som ni har sett där nere i forloopen på rad 10 som jag kommenterat bort nu, så står det i++. Men för att öka my numbers värde med 1 så kan jag skriva my number +++. Okej, tre olika sätt att öka en variabels värde med 1. För jag är ännu mer förvirrad så kan man ju skriva så här också. Man kan skriva +++ innan också. Jag för mig om jag inte kommer ihåg fel här nu att jag en gång råkar ut för en tentauppgift. Jag tror den var konstruerad så här. Då fick man inte ha några datorer eller någonting sånt där med sig. Jag tror det var... Vad har my number för något värde? Vi hade vissa synpunkter på den här uppgiften kan jag säga. För det där, jag vet inte om jag kan redogöra för än idag vad det där blir för någonting. Men uppenbarligen, det är ju inte rött. Så det är tillåten konstruktion. Men jag vill inte påstå att det är en bra konstruktion att öka ett tals värde med 3 eller någonting sånt där om värdet innan är 0. Jag kommer inte ihåg vad det blir det här i slutändan. Som sagt, man kan få göra jättemånga dumma saker i det här språket. Men däremot kan det vara faktiskt rätt intressant att ha en kort diskussion rörande det här med +++. Förra året så var inte det här tillåtet i kursen att använda +++. Det är tillåtet att göra i språket. Men det finns de som anser att det här är bad practice. Det här är inget bra sätt att skriva saker och ting på. Och den kodstandard som vi använde oss av förra året, alltså hindrade användningen av det där. Men i år så tillåter kodstandarden den, och därmed måste jag ju stå här och prata lite om det också, som ni kommer att skriva det. För det är väldigt, väldigt vanligt att man vill öka en variabels värde med 1. Då vill man skriva så lite kod som möjligt för att göra det. Slöa programmerare, you know. Okej, då kan man skriva det på de här två olika sätten.
vi kan göra så här. Ni som sitter på distans, ni får ju inte skriva den här koden och prova på att göra det här hemma på era datorer och sen glänsa i Slack-flödet här och tala om vad resultatet blir. För frågan är ju här, vad skrivs ut egentligen då? Då måste man ju ha lite koll på hur de här olika sakerna fungerar. Ja, så vi skriver en kommentar med vad jag tror kommer att skrivas ut. Jag hoppas att jag säger att jag vet vad som kommer att skrivas ut här. Vad skrivs ut? Noll. Mellanslag, har vi några fler förslag? Ett har vi. Är det nog med förslag? En viss intelligens besitter ni i alla fall, att antingen blir det noll eller ett, och grattis. Ja, det kunde ha varit undefined också, eller not a number eller någonting sånt där, men ja, noll eller ett. Då är frågan om vad skrivs det ut här då? Ett, två och 21 då, det var lite för bra. Jag står här med feber och svettas så jag börjar glida fram med fingrarna på det här bordet. Kan det vara någonting annat än ett eller två då? Har vi några fler idéer runt omkring det här? 0 och 2, 0 och 1, 0 och 1 och ja. Spänningen är olidlig. Matt kör igång debuggen. My number har värdet 0 och nu har vi inte exekverat den här satsen på rad 4. Frågan är här nu då, är det korrekt att det kommer att skrivas ut 0 eller 1 eller är det något annat alternativ? 0 skrivs ut, men ser ni vad my number har för något värde? Nu har värdet 1, men 0 skrivs ut. Vad händer här egentligen? Jag ska strax förklara det här. Vi ska bara konstatera att den här kommer att skriva ut 2 och den har värdet 2 också. Så de som har svarat 0 och 2 här nu då har verkligen koll på läget då. Grattis DS222HQ. Hur funkar då detta? Shit också. Det går fort när man har roligt. Den här skrev ju ut 0 va? Och den exekverar koden på det här viset att my number tilldelas värdet 0. Okej, okay, det är inga konstigheter hoppas jag, så långt. Sen så tar den och skriver ut my numbers värde 0. Och därefter så ökar den my numbers värde med 1. Så den skriver först ut värdet och sen ökar det. Så det är ju därför då som vi fick ut en nolla här nere. Medan värdet efter satsen hade värdet 1, hade my number värdet 1. Ja. Om jag hade satt plus plus framför. Då kanske ni kan lista ut vad som händer va? Då kommer den skriva ut 1. För då gör den nämligen som så, my number har ju värdet 0 när vi kommer här. Sen så tar den my numbers värde och ökar det med 1. Sen skriver den ut värdet. Prefix. Det är någonting som händer innan pre. Innan va? Sen skriver den någonting efter här. Då är det suffix här istället då. Och då bestämmer alltså i vilken. Alltså det får, man får lite olika beteende om man skriver före eller efter. Och där har ni egentligen alltså anledningen till att det finns de inom JavaScript-community som anser att det här är bad practice att använda den här operatorn. Eftersom man måste verkligen ha koll på vad det är som händer och sker här. Om uppräkning av variablens värde sker före eller efter och vilka effekter får det egentligen. Så därför så tycker många då att det blir väldigt otydlig kod att skriva på det här sättet. Utan att det är bättre i så fall att strunta i att skriva det där. Och skriva my number plus plus så här, för då är det ingen snack alltså.
Vi ger Mein Amber ett värde, eller Mein Amber har ett värde. Vi ökar dess värde med ett på rad fyra, sen skriver vi ut det värdet som Mein Amber har. Det där är mycket lättare att läsa, va? Mm. Och det här är ju heller ingen snack om att Mein Amber har ett värde vi skriver ut och därefter ökar vi dess värde med ett. Och en del är ju sådana rabiata så de inte ens vill att man ska använda den där operatorn, utan vi använder plus och lika med istället, som din fråga var inledningsvis vad den gjorde. Det var en utläggning på 10 minuter då. Jag passar dig för att fråga. Skämt och sido. Men då har ni lite olika sätt att resonera runt en sån här liten löjlig detalj, va? Okej då, då kan man ju bara fundera på vilket är det bästa sättet då? Förlåt? Plus plus är bäst. Fel svar. Kanske inte för dig, är väl bäst att säga, som en liten ledtråd. Det ni förstår är det bästa sättet att skriva koden på. Definitivt. För jag menar, koden måste vara läsbar. Jag såg i Slack-flödet här någonting om några millisekunder hit och några millisekunder dit, om man skulle använda rekursion eller någon forloop eller vad sjutton det var, förlåt. Helt ointressant. Skriv koden så att den går att läsa. Punkt slut. Sen om det nu är som så att vi kan spara några millisekunder på att hitta på någon knölig instruktion, då gör man det när man inser att det behövs helt enkelt. Att man upptäcker att shit, där är en flaskhals i vår applikation. Där måste jag liksom skriva mycket, mycket effektivare kod. Men det är inte det den första ansatsen man ska göra, för då fastnar man i det där effektiva kodandet och då blir det bara skit i slutet. Och i synnerhet nu när ni lär er programmera, skriv kod som är läsbar för er. Och helst med hjälp av resten av communityt också. Men det hjälper ju den här JavaScript-standarden att skriva schysst formatera kod om ett annat, va? Men läsbar ska den vara och ni ska använda av de konstruktionerna som ni själva förstår. Sen kanske det finns alternativ som har sett att göra saker och ting som är smartare, slugare, elegantare. Men det är oerhört subjektivt vad de där prylarna är, va? Men ni ska lära er programmera, så skriv kod som ni förstår. Det här är bara ett exempel på det, egentligen vad som kan vara svårt att förstå, vad som kan vara lätt att förstå. En del av er tycker inte det här liksom är någon relevant diskussion överhuvudtaget i det här sammanhanget. Andra av er som sitter här tycker, vad är det här för någonting? Kan man ändra en variabels värde och så fastnar man där utan liksom överhuvudtaget liksom fatta diskussionen i sig. Men det ramlar ner så småningom på letterna. Men forsatsen den kan man använda så när man vet exakt hur många gånger man ska göra en sak. Om man väl är inne i en loop så kanske man skulle vilja avbryta den där också då. Och det kan man ju göra. Lite konstruerat exempel. Här har vi en for loop som vi ska göra någonting 10 gånger. Men när vi kommer till att vi ska göra den 50 iterationen här nu då, när i är lika med 4, då ska vi bryta loopen. Och om vi bryter en loop, det gör vi med hjälp av break. Då hoppar man ut, då avbryter man loopen och fortsätter exekvera den efter den. Så vi kan alltså avbryta en pågående loop genom att anropa break. Eller return om vi befinner oss i en funktion. Men nu vet ni inte vad en funktion är. Och ni vet inte vad return är, för det ska jag prata om i nästa vecka. Men ni kan alltså bryta i alla fall en loop då med break. Jag får dra på lite här, för Johan skulle inte stanna och köpa present till hustrun som fyller år. Han samlar inga pluspoäng i morse kan jag säga. Avbryta en loop. Och så kan man gå till nästa iteration av en loop också. Då använder vi inte break, utan då kan man använda continue. Det innebär helt enkelt att aha, kommer vi till i det här fallet då när någonting är jämnt delbart med 3, det vill säga när i är 3, 6 eller 9. Då går vi upp och räknar upp i's värde och så tar vi nästa värde helt enkelt. Då struntar vi resten av iterationen om vi uttrycker mig så. Och fortsätter med nästa iteration istället. Och det innebär i det här fallet när vi tar och lägger ihop de här strängarna där jag använt mig av en template literal. Att utskriften blir ju 1, 2, inte 3 då. Och inte 0 heller till att börja med. Så då blir det 1, 2, 4, 5, 7, 8. Så 0, 3, 6 och 9 är uteslutna då. Eftersom jag använder mig här av continue. Och här står det lite grått här också. Det här är också en sån här liten gråzon då. Pun not intended. Bad practice då. Eftersom många tycker i communityt att
ja, man ska skriva koden så att inte continue behöver användas. Eftersom det gör det svårt att läsa, precis som det här med plus plus en variabel eller en variabel plus plus, va. Men jag tycker, min personliga ståndpunkt är väl då att okej, det finns faktiskt situationer där man inte kommer undan utan man måste använda sig av den här. Och framförallt återigen, även om ni själva inte gör det så kommer ni att läsa kod som använder den. Så ni måste liksom fatta vad det här är i alla fall, va. Så den här snurrar ju runt här då. I är lika med 0 och sen 0 modulo 3, det blir 0, så då hoppar den upp till i. Då struntar den i det som står på rad 9 där, va? Då räknar den upp i's värde så att i blir 1 och 1 är mindre än 10. Och 1 rest 3, det blir ju 1 det. Och därför så lägger den på 1 på den här strängen. Så då innehåller output här nu då 1 mellanslag. Och sen så fortsätter den att snurra så här. Och när i's värde är 3, så 3 rest 3, det blir ju 0 det. För 3 är ju jämnt delbart med 3. Då hoppar den över output-historien där på rad 9. Och sen hoppar den över var tredje efter det, va? Så 6 och 9 struntar den i när i's värde har 6 respektive 9. Sen när den har gått igenom allting så avbryter den och så skriver den ut strängen i konsolfönstret här. Och ser vi ju att 3, 6 och 9 har för all del 0 också, inte finns med. Debuggen är rätt bra för att fatta hur koden exekveras. Mm. Prova gärna på att använda den där, för ni kommer lära er så väldigt mycket mer, så väldigt mycket fortare. Och när man kan någonting lite mer och lite fortare så blir det fortare roligt. Och roligt ska vi ha. Några kommentarer på det? Ja. Hur gör jag med debuggen? Om man bara startar så går den ju bara igenom. Frågan gäller hur får jag den att stanna på en rad? Jag måste sätta en brytpunkt. Och den kan man sätta på vilken sats som helst. Och det gör man genom helt enkelt att ja, man drar ut muspekaren till vänster om källkoden, till vänster om siffrorna. Och så får man en liten indikation på att ja, här kan du klicka och lägga till någonting, en grön, eller grön, en röd plupp. Och här är det bara liksom att klicka på. Man kan lägga dit hur många som helst. Om man tycker det är latcho. Sen kan man gå in på debugmenyn och sen kan man ta bort alla removal breakpoints. Om man har lagt ut ett gäng då, så behöver man inte leta upp alla. Är det som så att det ser ut på det här viset, jag hänger brytpunkter överhuvudtaget och sen så kör jag igång debuggingen och då bara pop så rasslar den igenom hela koden, va. Jag måste sätta en brytpunkt för att jag ska kunna exekvera applikationen sats för sats. Jag tror att det här finns beskrivet alltså på Visual Studio Codes webbplats hur man hanterar debuggen. Jag undrar om det inte just exempel i JavaScript också, ja. Ja, så det, nu gjorde jag det rent grafiskt där med hjälp så alltså att jag går ut och klickar här, men jag behöver inte göra så utan jag kan ju sätta min markör på en sats. Och sen kan jag gå in på debugmenyn och välja New Breakpoint. Conditional, åh oh, gud då kan man ange, nej det vill jag inte gå in på visa förresten. Nej. Det är när man ligger in och snurrar i loopar och då kanske det är som så att man har en loop som går från 0 till 10 000. Jag är jätteintresserad när i har värdet 9998. Du sitter där 10 000 gånger nästan och loopar igenom det här. Nej, jag tror inte det. Då kan man sätta ett villkor på avbrottet. Då kan man sätta att i ska vara lika med 9998. Sen bang, då smäller eller löser den här brytpunkten ut. Men börja med att stiga igenom det först och främst. Sen kan man gå in och göra massa olika saker. Kommentarer. Den här är så taskigt. Det här verktyget som vi använder oss av för att formatera saker och ting i de här presentationerna, den klarar inte riktigt av det där, så jag väljer nog att
Och sen så vill vi inte ha det där nere. Ctrl Ö ska jag trycka då, så blir jag av med det där. Och sen så följer jag ju inte standarden här tydligen heller riktigt. Ah, det skiter vi. Nu får jag nog minska det där så att vi ser lite mer. Det finns lite olika, när vi skriver kod så är det är ju lätt att skriva kod för en kompilator. Det är svårt att skriva kod för människor som ska läsa den. Och kod läses jättemycket av människor. Och det är därför vi ska skriva koden på ett sånt sätt så att den blir lätt att läsa. Och sen om det är som så att det tar en millisekund extra så skiter vi i det. Ja, så är det. Det viktigaste är att skriva kod som är lättläst. Men ibland är det som så att det inte räcker bara med att skriva koden, utan vi måste även dokumentera dem på lite olika sätt. Vi måste skriva kommentarer i koden. Och då finns det tre olika sätt som vi kan skriva kommentarer i koden. En rad kommentar. Då inleder man med slash slash. Och det innebär helt enkelt att skriver jag den någonstans, så det som står efter de här två stycken snedstrecken, det är betraktat som en kommentar, en rad kommentar. Och det där använder man sig av då om du inuti en funktion har någon konstig konstruktion då. Då kan det vara bra att man skriver i klartext, vad gör det här egentligen, va? Så att man inte, när man läser igenom koden, vad fasen är det här för något konstig sats, eller vad är det här för några konstiga grupper av satser? Och så måste man då sätta sig ner och läsa igenom koden då och verkligen fundera. Tänk om någon hade bemödat med att skriva en liten radkommentar som har sagt då att den här kodraderna, de gör det här. Pop. Och det är det vi använder radkommentarer till. I tisdag så var det en liten diskussion här på Slack-kanalen angående om man skulle använda, vilken typ av kommentarer man skulle använda sig av. Och då var det någon som förespråkade blockkommentarer, att det var jättebra att använda. Jag tycker att de är jättedåliga att använda. Men det är min erfarenhet. Det går att använda blockkommentarer och de inleder man med slash och frågetecken, eller slash och stjärna då. Och sen blir ju allting som står emellan inledande slash stjärnan och avslutande stjärna slashet. Allt som står här nu är att betrakta som en kommentar. Det finns i vissa sammanhang då, där det kan vara smart att använda blockkommentarer. Det är att ja, jag kanske har behov av att kommentera bort 200 rader kod. Då kan man ju liksom använda som en blockkommentar för att göra det där. Men så gör inte jag, utan jag använder alltid radkommentarer när jag ska kommentera bort saker och ting. Jag tycker det är mycket enklare att ja, det är de här grejerna här som jag ska ta och kommentera bort. Och slänga på mina. Nu har jag ställt in mitt tangentbord här, så jag bara trycker Ctrl KC här för att få till dem där. Men dagens utvecklingsverktyg så blir det så väldigt mycket enklare att göra saker och ting. Jag kan ju lägga på hur många som helst såna här i alla fall när vi kör det här i Visual Studio Code. Andra editorer beter sig på annorlunda sätt. Så det beror på lite vilken editor man använder, va? Ctrl K trycker jag när jag ska ta bort mina radkommentarer. Så. Radkommentarer, de ser jag gärna att ni använder när de behöver användas. Okej, fasen vi drar över. Jag skulle fasen vara kortare idag hade jag tänkt mig. Det här är ditt fel. Som ställde en fråga som jag drog ut på. Nej. Radkommentarer. De ska ni ta och använda när det är saker och ting som är svårt i koden som behöver förklaras, va? Men så här i början när det börjar koda, då kanske det finns liksom i inlärningssyfte en vits med att kommentera varenda rad ni skriver. Då ska ni inte vara rädda för att göra det. Sen om ni fortsätter att göra det här till våren då i kurser, då kan man nog slå i huvudet och säga att ni överkommenterar. Men nu när ni lär er programmera, tycker jag då är det helt okej att ni använder kommentarer hur ni än väljer att använda dem, bara ni skriver dem. Något som finns krav på, det är att ni använder er av någonting som heter JSDoc-kommentarer. Som man använder sig för att dokumentera funktioner. Det blir ni inte godkända på i examinationsuppgiften om ni inte använder av de där. Och det ser ni i alla exempel, övningsuppgifter som ni gör här. Att de har faktiskt såna här JSDoc-kommentarer.
Och i Stockkommentarerna, de ska då inledas med någonting som beskriver vad gör den här funktionen. Och sen kanske funktionen behöver lite information och funktionen returnerar lite annan information eller data om vi så vill, va. Men det ska finnas beskrivet då, det är det som man använder i Stockkommentar till. Beroende på sen vad man har för några tillägg i Visual Studio, eller förlåt mig, Visual Studio Code heter det här, ja. Så kan man ju få hjälp med att generera sådana här saker. Nu får det se ut som det gör här, nu struntar vi alla fel som blir. Function bar value return. Nu är det slut. Så. Nu hoppas jag att jag har det tillägget kvar här nu. För då får jag nämligen lite hjälp med att generera det så jag inte behöver skriva allting här. Så här står det param här nu då. Att man ska skicka med vilket värde som helst så att den returnerar något värde, va. Slipper man skriva allting för hand i alla fall. Det där kommer jag plåga er med rätt så mycket och ni kommer komma i kontakt med det här i samband med övningsuppgifter. Och jag kommer väl kanske försöka skriva lite sådana här grejer även under föreläsningen när jag kodar exempel när vi kommer till funktioner, va. Så att det där ska inte bli några större konstigheter för er, hoppas jag. Och det här är en kvalitetsaspekt på koden. Alltså ni ska inte bara skriva koden som exekveras, ni ska dokumentera den också. Det är lika bra ni vänjer er att göra det från scratch, med andra ord här från början. Så att ni blir duktiga på sådana saker också. För det är som sagt en kvalitetsaspekt som man inte ska bortse ifrån. Och vad är det för något tillägg det där? Jag undrar om inte det finns med i instruktionerna. Document this tror jag det är som jag kör. Om ni hittar något som är bättre så tipsa mig gärna. För jag tycker inte det är tillräckligt bra egentligen. Men det är det bästa av dem som jag har hittat i alla fall. Nej, nu skiter vi i det här. Nu är jag så jävla trött och febrig och annat. Så nu ska jag åka hem och lägga mig idag i alla fall. Tack för idag.